Du kommer ju behöva spela ben. Nej, tryck inte nu din vise. Tja, det här är Swedac. Där är du. Och vad heter ni som sitter om mitt knä? Buzz Lightyear tydligen och Spindelmannen. Jaha, jag trodde det var Zack och Leo, men nej, tydligen inte. Jaha, vi spelade här häromdagen i säkerligen en halvtimme, tre kvart. Jag når inte riktigt här, Leo, vi får lite här tillbaka. I säkerligen en halvtimme, tre kvart, och vi hade skitkul. Barnen var jättetaggade och jättebysiga, och det var riktigt, riktigt kul. Och sen har någon råkat stänga av webcam. Nu äter russin. Ja, nu äter du russin. Så att jag vet inte, nu ska vi se här. Vi har, ni missade när vi spelade om, eller när vi klarade de här banorna. Spränga runder i staden. Vilket är jäkligt trist, så att då får vi väl köra de här piratskeppen då. En sjörövarflaska har vi missat. Vi har redan, den har vi redan klarat, så vi är på sjörövarskeppet nu. Sist så spelade ungarna en massa också, men nu är det ju så att pallar inte jag det. Alltså jag tycker knapparna tycker jag är mupo mupo. Jag vill prova en annan gubbe nu, jag vill vara han, Fismannen. X är det. Alltså det brukar liksom vara den gröna knappen för att starta saker, men nej. Nu ska du lägga det på X bara för att bråka. Jag vet inte var vi började. Vi provade från, vad heter det, Minecraft på Xbox. Körde, drog vi ner demot och testade tidigare då. Kan ni sluta slänga russin på golvet? För det finns inget värre än att få det under strumporna. Alltid. Vi börjar på bana 2, ser jag. Vi hade ju behövt börja på bana 1 egentligen. Okej. Det får jag skylla mig själv för att jag valde så här. Vad är det han slåss med? Vad är det han håller? Ja, kan ni försvinna så att jag ser vad jag slåss med? Så dog vi direkt. Det är synd att det andra inte blev inspelat, för då hade ni sett hur mycket jag rageade för att han dör. Eller gubbarna dör hela tiden. Hur vet jag inte, och varför vet jag inte. Det är sanslöst. Tryck på X för att chocka fin. Ja, men jag har ju liksom inga fiender här just nu. Varför kommer ni alltid efteråt? Där är en nedanför oss. Jag vill prova den här. Kan vi... Ja, vi ska göra den sen. Så, nu ska vi sätta den här. Nej, så... Muppknappar! Ska jag försöka vara lite tyst så att... Nej, men lever han fortfarande? Så att ni också kan prata. Jag vill spela. Det säger du alltid. Det tar så kan lång... Kan jag få spela? Vänta. Vi sa ju att pappa kör lite extra denna rundan. Eftersom... Det tog så lång tid att komma någonstans innan när Leo spelade. Och vi kom på det att man dör hela tiden. Och där är vissa killar som är lite omedel, så att vi är inte ute efter pengar. Säger jag och går fram och plockar ut pengar. Jaha. Var pekar han? Där pekar han att vi ska sätta den. Och då fick vi en repstege. Vi hade kunnat svinga oss över i den där väl. Den. Saken här. Jaha, det står så. Okej, vänta. Jag vill testa den. Nej! Jaha, man kan bara stå och vänta till den kommer. Titta nu, titta. Wii! Kan vi få mer fart så att vi kommer upp? Kolla, där är en sån hemlig plattform där.
Ja, ja. Och sen ska vi väl slåss med korkade sak. Sänk ner kranplattformen. Ja, här. Snabbt. Har du redan tömt hela skålen med russin? Jag vet ju en som kommer att skita gott sen. Jo, nej, alltså det var synd att någon råkade stänga av webcam sist. Sack. Hur får du russin uppe på axeln till och med? Ja. Oh, vänta, är det russin? Här är också russin. Kan du hålla skålen fint där istället? Vi ska hämta svärdet på något sätt, Leo. Stopp. Gå inte på upp där. Jag ser att trappan ramlar ju neråt. Mm. Så det går inte. Nu ska jag se, det är någon... Där... Och så var det här som vi också kom på att... Sitta och rotera så här med fingrarna, en treåring, för att snurra runt och här. Det är lite svårt. Och det är väldigt mycket att byta knappar fram och tillbaka, så att... hur tusan ska vi komma över de där... spikarna? Det stod det innan att slå på dem, så går de i sönder. Stod det på ett ställe. Vi märker det. Full av lögn är de, eller hur? Vad hade hänt om jag hade råkat... kasta dem i vattnet nu? Svärdet, vad hade hänt då? Hade spelet varit slut då, tror du? Ja, det kanske det hade varit. Jag tänker inte bry mig om de där bonussakerna fram och tillbaka. Åh, jag fick en tweet någonstans. Jag vet inte var min telefon är, men någon twittrar till mig, hör jag. Kan man fånga tweets for my tweets? Sugar for my honey. Alltså, de här skedstegarna. Så. Berätt. Nu missade jag vad det var vi... Kommer den hit här, tror du? Jag missade helt vad den var. Är den här? Är det helt omöjligt att... Nej, är den där långt nere? Alltså det är helt omöjligt att hitta var saker... Nej, men den är ju bakom. Jaha, okej, vi står här nu. Titta nu. Nej, håll. Ja! Vi ska inte hit, men det gör inte mig någonting. Det bryr inte jag mig om. Så, nu ska vi sätta den här, säger de. Åh, nu... Nej! Varsågod, Lea. Det är han som slåss. Det är jag som gör allt annat. Kan du berätta vad du gör och så, Lea? Jag bokar. Vem är gubben, Lea? Vad heter han? Vad heter han, bortsvinet? Ja, men vad heter han? Nej, skynda dig, ta honom, för att han bygger farliga saker annars. Nu hörde jag... Alltså, det är gisses vad jag hör min telefon. Bra, jag vill gå. Ja, jag går. Jag slår bort min hand. Du ska upp för trappan. Ta med svärdet som är där inne först. Vi har inte hittat någon nyckel. Nej, inte in där. Där inne i mitten. Nej. Där inne. Bra pekemojäng. Jag tycker inte om att de leker med pistoler och sådant. Lite mot sådär våld. Man ser ingenting där inne, Leo, så att jag får fixa. Och givetvis så har mitt ex köpt en sådan till dem bara för det. Bara för det. Nej, men vänta nu här. Nu, varför... Om jag sätter i den där. Så går... Jaha, vänta, där är någonting man ska snurra på där uppe. Vad är det här på sidan där? Gå och titta, jag hittar en... Sån.
Konceptbild, wow. De flygpapegojorna tar jag hand om det, för de är jättesvåra. Jag sitter... Men de kan vi stå på. Ja, de är så svåra, för då måste man hoppa samtidigt. Och det är lite mer simultankapacitet än vad de tre har klarat. Ja, nu ska vi se här. Nu tar vi svärdet och så ska vi... Ja. Men vänta nu här. Det var ju någon hemlig sak här under. Vet du vad vi gör? Vi ska minsann kolla. Om man trycker på datorspelet där framme så kommer det fram en skatt sen. Vi skickar ner den igen. För att nu ska vi se om vi inte kan hitta nyckeln. Har vi inte sett den? Och där var ju en... Titta här. Kolla här. Nu ska vi se om vi kan hitta... Aj, tusan. Pass, jumping puzzles. Jag hatar jumping puzzles. Ah! Vad är det för ett bortsvin som inte kan simma? När man får stjärnor... Men... Okej, det är något konstigt med den. När han får stjärnor så... Ja. Blir han starkare och får en bättre vapen. Så just då... Då ska vi få den med oss då. Va? Nej, jag är knappt klar att hoppa över här. Åh, oh, vilken tur! Vad gör Elik? Vill du ha nyckeln? Ja. Vänta. Jag kan inte ta den. Jag vill spela. Ja, gå fram till kistan med nyckeln. Och sen ska du trycka på den gula står där. Och då fick du... En stjärna, ja. Och nu fick du ett bättre vapen. Och nu ska du... Vad är det du slåss med egentligen? Jag har ingen aning vad det är. Du ska gå dit och hämta svärdet i... Oj, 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 oj. Som ni ser, det är väldigt mycket knappar och väldigt mycket swisha, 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 swasha. Så...